Fantastiskt! Och nu medan de klär sig och gör sig färdiga så finns det alltså möjlighet ännu att anmäla sig. Det finns tre hit, det här första hitet. Man anmäler sig här, men Sonja har en hypersporta på och får söka upp henne om ni vill vara med. Det går ut på att äta en pizza slice, det är salami pizza idag, det är Haibos special. Och den som helt enkelt har först tom mun och händerna upp och kan visa att det är tomt, den har vunnit. Och den som vinner tar hem ett fint Haibo-paket med massa prylar som man kan dela med sig med sina kompisar. Ännu rör vi inte pizzabiten, den ligger på bordet. Och tävlandena ni hade på klart också. Ni får använda händer, fötter vad ni vill. Men då munnen är tom och händerna är upp. Den har vunnit. Då ni hör klockan plinga så har någon vunnit. Så då behöver ni inte stressa mer för det är en som vinner. Är alla klara? På era platser. Färdiga. Gå! Yes, ni får äta klart era pizzabitar. Vi kommer med priser alldeles just till alla som var med. Och ännu tror jag att det finns någon plats där. Alldeles strax startar följande hit.